Nu lite sport då. Vi ska prata om ett nytt svenskt världsrekord. Katarina Boman som bor i Uppsala har nämligen vunnit EM-guld i tyngdlyft i åldersklassen 50 år. Ja, det här på Irland. Men det hon egentligen var där för var världsrekordet och det satte hon nästan direkt. Katarina, du är med oss nu och hej vad du kör! Grattis får vi säga, både till guld och som sagt världsrekordet. Ja, man tackar. Ja. Vi får dra en sportklassikerfråga i det här sammanhanget. Hur känns det? Alltså, jag var lycklig. Det gick vägen. Det är mycket som ska stämma. Även om man har gjort det förut så ska det ju vara när man tävlar. Men du, hur mycket drog du upp? 85 kilo i stöt. Det är helt galet. Ja. Bra jobbat. Ja. Hur mycket har du kört då? För du slog alltså ditt eget världsrekord. Jag lyfte först 83 kilo, det var världsrekord. Och sen höjde jag till 85. Men jag har haft världsrekord i 45 klass en gång, lite ett halvår kanske. Men det slog de fort sen. Men hur väntat var det här då för dig att du skulle kunna lyckas prestera så bra? Alltså, jag har ju gjort de vikterna hemma, men man ska göra det på tävling när det gäller. Och man får liksom inte darra till i armbågen eller något sånt där. Då... Ja, det hänger verkligen. Sitter i detaljerna där. Ja. Men du, hur länge har du hållit på med tyngdlyftning? Första tävlingen när jag fyllde 40, det var lite för att fira, 40 år. Och det gick ju bra. Kvalade faktiskt till SM på första tävlingen. Wow. Och vad tänker du framåt då nu? Ja, VM i augusti, nästa mål. Ska jag väl försöka slå det här då. Ja, hur många kilo känner du att du har i kroppen? Vad kan vi landa på, tror du? Alltså, det var väldigt lätt att lyfta på den här tävlingen, men man vet ju inte innan. Men några kilo till ska vi gå. Ja. Vi önskar dig all lycka till med det och tackar dig för att vi fick prata med dig så här på förmiddagen. Tack så mycket. Vi bockar tackar till vår världsrekordinnehavare och världsmästare.